Tips 4. Undvik anti-aging-krämer och ät hälsosam mat. Anti-aging-krämer innehåller oftast retinoid som är en aktiv ingrediens. Och det är ju toppen för upplyftande och ta bort rynkor. Men är även uttorkande. Om man ändå vill ha en anti-aging-kräm så ska man leta efter ingrediensen hyaluronsyra. Hyaluronsyra finns naturligt i kroppen och är ett ämne som bibehåller fukt. Det är också viktigt vad vi stoppar i oss, att vi har en hälsosam kost. Fiskolja till exempel innehåller omega-3 och som omega-3 hämmar produktionen av inflammatoriska proteiner och kan vara till hjälp mot behandling av eksem. Och glöm inte att dricka mycket vatten under dagen.